Très bon, Martin. Très bon. É bro. Härligt! Martin Lundqvist och damerna där var Hanna Lundqvist. Skulle vi vilja ha upp er på scenen här? Har vi Martin och Hanna Lundqvist här? Kommer de? Då skulle vi vilja upp segrarna i 10-kilometersklassen. Hanna Lundqvist och Martin Lundqvist, välkomna upp på scenen och en stor applåd! Sen har vi ju även segrare i 5-kilometersklassen. Damerna, där kom Katrin Lundqvist i Kosisu Nässjö. En stor applåd. Fyra blev Emma Argus i IFK Sävsjö. Och femma blev Ulrika Ribbholm, Landsbro IF Tidor. Och sen har vi i herrar 10 kilometer, två på Sisu Nässjö. En stor applåd även till honom.